Hej och välkommen till Swedish Tennis School. Mitt namn är Peter Eimer. Jag ska visa dig hur du slår slice med din tvåhandsbackhand. Hur du ska göra för att kunna maskera din tvåhandsbackhand. Få det att se ut som en vanlig backhand, men istället slå en slice eller överraska med en stoppboll. Slice är väldigt bra att kunna, därför att då kan du variera och göra det svårt för motståndaren. Du kan alltså slå en boll som studsar väldigt lågt, så motståndaren måste slå uppåt och sen kan du kanske ligga på med nästa slag. Så följ med mig ut på banan så ska jag berätta mer. När du ska slå en tvåhandsbackhand med slice så är det dels viktigt att den är maskerad, att den ser ut som en vanlig tvåhandsbackhand och sen kommer en slice. För det här överraskningsmomentet är viktigt. Och då ska du ta ett kontinentalgrepp med din högerhand och du tar ditt vanliga backhandgrepp med din vänsterhand och det kan vara ett semi-westerngrepp. Och du tar tillbaka racken precis som vanligt och härifrån då så blir det en slice istället. Och när man slår en slice så är det viktigt att förstå att du ska slå uppifrån och ner. Så att din racket går uppifrån och ner. Och du ska också ha ett vertikalarbete uppifrån och ner. Så att i det här läget då, när jag slicear med svingen uppifrån och ner, så går jag också ner med kroppen lite grann. Man kan tänka sig att man lutar sig över bollen. Och lutar man sig över bollen så får man press på bollen, vilket innebär att bollen inte stannar till och studsar upp. För en slice som stannar till och studsar upp gör ju att motståndaren får mycket tid på sig och riktigt duktiga spelare avgör eller sätter enorm press på dig ifall du har en sån slice. Så att ha svingen uppifrån och ner, vertikalarbetet uppifrån och ner och känna att du lutar över bollen för att verkligen få press på bollen. Och i träffögonblicket så ska du träffa med nästan neutral racket eller lite bakåt lutad. För att det är ju alltså rörelsen som gör att du får den här slice-skruven och inte hur du vinklar racketen. Sen finns det olika varianter på slice. Och en är en kortare genomföljning som du använder när du slår ett approach-slag, alltså ett slag för att komma fram på nät, eller du kanske bryter av med en stoppboll. Och det här ger lite mer kontroll med en kortare genomföljning. Har du en slice med en längre genomföljning så kommer bollen att flyga lite längre i luften. Det är lättare att slå en riktigt lång boll. Och den här tekniken är bra att använda när du pressar ut i hörnet och vill dra ner tempot till exempel. När du slår en tvåhandsbackhand med slice så ska du ha en motrörelse. Så du tar tillbaka racken precis som en vanlig tvåhandsbackhand. Och så när slicen kommer så racketarmen går framåt. Men vänsterarmen i det här fallet pekar bakåt och du bildar nästan ett T. Och det här gör du för att få kontroll på kraften så att du inte roterar fram för mycket. Så att det inte ser ut på det här sättet och du roterar fram och kanske tappar kontrollen. Så en motrörelse är väldigt viktig för att få kontroll men även få lite extra press på bollen. Och när du svingar så vill du svinga inifrån kroppen och ut mot bollen. För tar du tillbaka racken nära kroppen så har du bättre kontroll och då får du också fin fart för att du svingar från kroppen och ut. Och det är viktigt att förstå att ska du få den här riktigt lågstutsande slicen som jag har pratat om, få den här pressen på bollen, så ska du spela din slice lågt över nät. Jag brukar säga kanske en rackduvud så att den här höjden över nät. För spelar du alldeles för högt så kommer bollen att stanna till vid studsen och studsa upp alldeles för högt. För att sammanfatta slice i din tvåhandsbackhand så är det dels viktigt att ha ett bra grepp, ett kontinentalgrepp. För då blir det väldigt naturligt att slå uppifrån och ner och du får alltså den här underskruven på din slice. Sen en stor fördel som du har när du tar tillbaka med två händer är att du kan maskera väl. För du tar tillbaka precis som du skulle slå en vanlig tvåhandsbackhand och sen här släpper du och slår din slice och gör ett så kallat T, en motrörelse för att få kraften i rätt riktning. Och när du slår din backhand sving här i slicen så slå inifrån kroppen ut mot bollen för att få mer kontroll och kraft.
Så kom ihåg det, att träna på de här grejerna. Luta över bollen till exempel så att du får press på din slice. Så inte slicen stannar till när den studsar utan glider ut. Och gör du det så kommer du bli en bättre tennisspelare.